Så, välkomna till det här webbinariet om hur man kan utveckla nationalparkernas entréer. Jätteroligt att ni är med. Vi ska prata om hur man kan utveckla dem. Och nationalparkernas entréer är ju en viktig del i kommunikationen med besökarna. Och på dem så fokuserar vi på det här webbinariet, alltså både besökarna och entréerna. Vad fungerar bra och vad bör utvecklas med entréerna? Vilka nya idéer finns? Och vilka problem finns det att jobba utifrån? Vi som håller i det här webbinariet, det är jag och Per Sonvik heter jag, jobbar på Centrum för naturvägledning, men även min kollega Eva Sandberg. Vi har också med oss Per Wallsten som har tidigare jobbat med Tyresta nationalpark och med på Naturvårdsverket. Han är med här också och ska hålla en presentation. Vi har också Gisela Norberg från Naturvårdsverket som jobbar med nationalparker som ska hålla en presentation. Och ni som är med här som deltagare, ni representerar följande nationalparker. Det är ett gäng nationalparker som inte har några tydliga entréer, men som har nationalparker. Och det är då Ängsö nationalpark, Gotska Sandön, Trestickland, Djurö och sen hade vi även anmält från Haparanda Sandskär och Pielekaise, men där fick vi ett återbud tyvärr. Vi har också ett gäng i nationalparker som har entréer, men som ser att de entréerna skulle kunna utvecklas vidare. Och det är då representanter för Skuleskogen, Stora Mosse, Söderåsen, Åsnen och Stenshuvud. Sen har vi också ett ganska stort gäng från två blivande nationalparker, Bästeträsk och Nämndöskärgården, som är med och blir inspirerade av alla tankar här och kan säkert också bidra jättemycket till webbinariet och samtalen. På Google Presentations, Google Docs, i en länk som jag lägger ut här nu på chatten så får ni gärna skriva ert namn och vilken nationalpark ni jobbar med. Då kan vi se vilka ni är och ni kan också ha lite koll på ja, vilka ni andra är helt enkelt. Ska se här, så. Och upplägget för det här webbinariet är att vi kommer ha en presentation om entréerna utifrån riktlinjer och andra regler och även inspiration från några befintliga entréer. Och den delen håller Naturvårdsverket i och det är Gisela Norberg som håller i det. Sen så kommer min kollega Eva Sandberg berätta lite grann om naturvägledningens del i varumärket för nationalparker och hur det påverkar arbetet med entréer. Och sen kommer vi ha vårt stora dragplåster idag. Det är Per Wallsten som tidigare har jobbat för Naturvårdsverket och Tyresta nationalpark. Han kommer att berätta om sitt arbete med Tyrestas entré och stenmodeller kopplat till det. Och även berätta lite grann om bakgrunden till tankarna för Sveriges nationalparkers entréer. Vi kommer ha gruppsamtal i två delar på det här webbinariet. Jag kommer komma in på det lite mer, men på det här webbinariet så är gruppsamtalen en extra stor del där vi vill att det ska bli som en riktig verkstad för er. Och vi avslutar klockan 12 senast. Och tekniken då, vi spelar in just nu. Vi kommer inte spela in själva diskussionen. Om du inte vill synas så kan du stänga av din kamera. Dokumentationen kommer sen att finnas på webben och vi kommer skicka ut en länk till alla som har anmält sig till det här webbinariet. Ni får gärna skriva frågor i chatten eller kommentarer. Som till exempel här nu att en rättelse här om att Trestickland har en entré, men inte så stor, men en fin nybyggd entré. Så det är var jättebra, jättebra komplettering här. Ja, och sen så blir det samtal i grupper och då kan man får upp en,
ett förslag om vilken grupp man ska gå in i och då trycker man på OK där för att komma in i den gruppen. Ja, jag skulle vilja lämna över till min kollega Eva. Eva är här just nu, ser jag. Jättebra, Eva. Jag lämnar över till Hallå, jag dig. sätter på min kamera. Jag trodde faktiskt att Gisela skulle börja. Var det inte så vi sa? Ja, ursäkta. Det är Gisela som börjar. Helt rätt. Jag tror Helt att det blir rätt. en bättre ordning eftersom vi tänkte Ja, så. det är helt rätt. Helt rätt. Då ska vi se här. Jag måste trycka här lite. Jag är lite tech-support samtidigt som jag är. Håller den. Sådär. Och så ska vi stänga av den här. Så, Gisela, då kan du dela din Hoppa, då presentation. ska jag dela här då. Då ska vi se att jag delar rätt. Den ska jag dela. Jag har ju... Sådär. Ja, nej men då ska jag dra lite grann här kring ja men Naturvårdsverkets tankar kring entréer och de vägledningar och det arbete vi har gjort. Så att, ska vi se här. Så jag bläddrar rätt. Nej. Var är den där knappen där jag bläddrar? Där. Nu. Så där. Har jag bytt bild nu? Ni ser ni samma som mig här. Alltså vi har ju, ni vet ju, vi har ju 30 nationalparker utspridda över landet och det ser ju lite olika ut i på olika ställen. Vi har olika förutsättningar och kommer olika långt. Vi har olika antal besökare och det är olika liksom hur man kan komma till en nationalpark och olika natur och topografi. Och ibland finns det tydliga sevärdheter som är liksom så här hotspots som alla ska till och ibland finns det inte det. Så vi har ju väldigt olika förutsättningar i de olika nationalparkerna. Som Per sa också här vid indelningen också, en del har tydliga entréer och en del har inte liksom en tydlig entréplats som om det är en ö eller och det går inte väg fram till vissa utan man får gå en bit för att komma fram och ibland så kommer man in med bil in i parken. Så det ser väldigt olika ut och på så sätt. Så hur man då gör liksom för att få det här att bli bra, det är ju, beror ju mycket på förutsättningarna då. Och så sen har vi olika antal besökare. I vissa parker har vi otroligt mycket besökare och i andra väldigt få. Så att det är ju, ser ju väldigt olika ut. Men vi har ju riktlinjer också som jag ska prata mer om sen då. Men jag tänker även då säga lite grann om budgetläget som Per var inne på här från början också. Det är ju lite, minst sagt, lite motigt och kärvt just nu då. Känns här lite smådeppigt tycker jag. Men förhoppningsvis så vänder det ju snart då. Så att och planera och titta framåt, det kan man ju alltid göra och se vad man behöver åtgärda så att man snabbt kan komma igång när budgeten medger det då. Och det kan ju svänga snabbt, det har vi ju erfarenheter sedan tidigare också. Och då gäller det verkligen att vara på tårna så att man kan genomföra saker då, för då ska det gå snabbt ibland. Men det kan ju även finnas saker som man kan åtgärda med ganska små medel som man kan förbättra. Så att det är ju, vi får väl se det så då, att vi får blicka framåt och tänka att vi gör det bästa av situationen så blir det nog bra ändå. Vi har ju som jag sa då, riktlinjer för entréer. Den första versionen togs fram 2007 och jag vet inte hur involverad du var i det, Pelle. Men du lade grunden för de här riktlinjerna i varje fall en gång i tiden innan du slutade på Naturvårdsverket. I samband med att Fulufjällets nationalpark bildades då, så jobbar man fram det här konceptet då.
som sen blev riktlinjer och sen har de reviderats en gång också då, 2015. Så det är den senaste versionen. Och de här riktlinjerna, de innehåller då 6 punkter. Dels varumärket då, som infördes i samband med varumärket för Sveriges nationalparker som infördes där 2007 någon gång också, så det var helt nytt. Och det handlar liksom om att lyfta nationalparkernas unika karaktär, det som är speciellt för just den specifika nationalparken. Organisationen av entréplatsen är ju en jätteviktig del så att man verkligen hittar och det fungerar där praktiska. Så att man kommer och kan gå på toa där och man vet vart man ska gå vidare och hela den biten så att det blir ett bra flöde. Tillgänglighet, naturvägledning och service. Det hänger ihop där också då, så att hur man organiserar det hela. Och sen har vi då sista punkten om arkitektur och utformning. För en fungerande entré, det är ju en plats dit besökarna ska. Det ska vara lätt att hitta dit. Det ska vara lätt att liksom ha det som utgångspunkt för sitt besök. Och är den väl utformad och väl organiserad och den är tillgänglig så att, för många, då ger det ju positiva upplevelser som ökar utbytet av besöket också då, så att det tillför väldigt mycket och det är ju som första intrycket kan man väl säga också. Och jag har lagt in då länkar till de här i presentationen som ni får sen också då. Och just när det gäller tillgänglighet vänta, jag glömde bort en sak. Vi bläddrar tillbaka där. Jag tänkte prata lite mer om det här med entréplatserna och så vidare. Och liksom nivån, det är ju ändå parkering, det finns toaletter, information, vägvisare och att man hittar. Men sen kan man ju alltid bygga på med liksom fler komponenter. Det finns ju liksom mycket. Man kan, beroende på då, liksom, är det många besökare och hur tillgänglig är platsen, då kan man ju behöva ha ytterligare service om det kommer stora grupper, att det finns liksom någon plats att samlas på. Och anläggningsgraden kan ju anpassas efter antalet besökare och hur det ser ut i övrigt. Så att man just, det finns ju någon basnivå där som man kan bygga vidare på. Men sen kommer vi till tillgängligheten då, som är en, det är ju ganska svårt egentligen. Det finns mycket att tänka på när det gäller tillgänglighet. Så just kring den biten så finns det en helt egen vägledning som togs fram då tillsammans med Riksantikvariet och Handisam för, ja, nu är det 10 år sedan säger jag. Och sen även då naturvägledning finns det en egen handbok kring då. Som ett komplement till de här vägledningarna då. Så att det finns mycket att kika på där och Eva kommer väl att prata mer om naturvägledningsbiten också senare. Då ska vi se. Och utöver det då så har vi ju det här med varumärket är ju liksom en bit också. Det hänger ju ihop liksom allting. Att det ska vara liksom förstärka upplevelsen, entrén och att man känner igen sig, att man är i nationalpark. Och hela den biten. Så vi har ju de här dokumenten här som jag har radat upp här. Varumärkesboken, varumärkesstrategi. Där vi har en checklista för världsledande pedagogik, just när man tar fram information och den biten kommer vi in på senare också. Och så sen har vi den här bilagan med komponenter. Det är ju den då som är de här byggstenarna som som man använder sig av då vid entrén. Som vi har här då på den här bilden. Det är som olika vägvisare.
skyltar, olika skyltställ, vägvisare för bilar, ledmarkeringar. Och där fanns ju då även guldkronan, guldstjärnan, markören, som vi då har beslutat att den fungerar inte, så den får, jag har kryssat över den där. Det kommer inte att sättas ut några nya sådana då, utan de får vi avveckla när de blir för slitna, för de går inte att underhålla så att de fungerar i längden. Det är jättetråkigt, men vi försöker underhålla de som ligger ute så länge det går, men det kommer inte ut några nya, bara så att ni vet om det. Så den här komponentmanualen då, den behöver ju uppdateras och få se då om vi kan komma fram till något annat när det gäller den här markören. Vi kan ju titta tillbaka här på Färnebofjärden till exempel, den här platta liksom guldstjärnan där, att man sätter upp den på det här sättet är gjorts på, har gjorts på några ställen då. Det skulle kanske kunna vara liksom någonting som fungerar bättre då. Speciellt om man sätter den utom räckhåll så ingen kan peta på den heller. För det där guldet är väldigt känsligt för om man tar på det till och med. Så det kommer att kompletteras här. Jag tänkte nämna en sak till också just när det gäller den här och de här bilvägvisarna. Det finns ju någon liten här, alltså man får tänka sig, det måste vara stort om man ska kunna se det från en bil. De här små skyltarna ser man inte. Så att de skulle vi kunna stryka egentligen, utan de behöver vara stora. Det gäller även när det finns så här piktogram för parkering och så vidare, att det, de är för små. Det är väl en erfarenhet som vi har sett också då. Ska vi se. Ja, men precis. Alla de här byggprojekt och såna här större insatser som görs, det är ju liksom, då vill vi gärna att ni kontaktar oss på Naturvårdsverket, mig, Camilla eller Hanna Lundqvist då. Eller kanske David numera, jag vet inte riktigt. Vi säger Hanna så länge. Ja, men någon av oss, för att stämma av liksom vad som ska göras. För det är Naturvårdsverket som har huvudansvaret för nationalparkerna. Vi är markägare och det handlar om investeringar som vi måste ha koll på. Så att det är jättebra att stämma av med oss så att det blir rätt såra. Och så just när det gäller naturvägledning så finns ju CNV att ta stöd av. Så vi har som bra uppbackning där. Då ska vi se hur mycket klockan nu. Har jag tid? Ja, du har en 6 minuter kvar ungefär till frågestunden. Men då kan jag visa lite bilder från några exempel. Va? Den där vill inte funka nu. Så, då ska vi se. Men då tänkte jag skulle visa som lite exempel här från ett av de projekt vi har jobbat med. Tivedens nationalpark hade jag bra bilder från. En regnig, grå novemberdag. Så här såg det ut förut. Huvudentrén där. Det var parkering och avskärmat från naturen. Jag har någon till bild. Det är som ingen tydlig liksom vart man ska parkera riktigt, utan det är liksom hopblandat allt möjligt här. Här ska vi se, har vi en skiss över hur det såg ut då, före man gjorde om entrén då. Det var en ganska god tillgänglighet med etablerade stigar och man kom ju till en väldigt fin plats egentligen. Och det var lite på sidan av vägen och så. Men det var liksom bara en stor grusyta och det var de här skyltarna som ni såg på förra bilden, de skärmade av liksom mot utsikten mot sjön och det var liksom, man satt som på parkeringen lite grann där.
Det var som hopblandat allting. Så idén när man gjorde om det här, det var ju liksom att skärma av liksom, så man hade parkeringen där, informationen och så naturen som ramade in det hela på ett annat sätt. Jag ska visa någon bild på hur, ja, ni som inte har varit där i Tiveden, så här ser det ut nu då. Så bilarna här är avskärmat och till höger här då är själva entréplatsen då. Jag ska se, jag hade några bilder. Och här har vi tydliga vägvisare. Och här var en bättre skiss också. Jag fick dem här från Daniel här nu på morgonen här, så att jag slängde in dem. Men just den här tanken på hur man har organiserat entrén så att man leds in och ja, men att det fungerar, att man leds vidare. Parkeringen här, det är en gångbana som man går, toaletterna där som man gör det man behöver där och så kommer man in här på entréplatsen och härifrån entréplatsen går man vidare åt olika håll. Det finns även en busshållplats. Om man då tittar som här kommer man, lämnar man bilarna, man kommer in på entréplatsen och så är det liksom skyltar åt olika håll. Vart man kan gå och komma vidare så att man kan sätta sig där och fundera vad man vill göra för någonting. Då ska vi se, vad hade jag för bild sen? Jo, ja men precis. Och även då naturvägledning jobbade man mycket med och olika temaskyltar på de olika entréerna. Som huvudentrén har man ett tema och de andra två entréerna har man andra teman som man jobbar med. Så att det står inte liksom samma sak på alla ställen utan det blir lite nya vinklingar. Ja men precis. Sen har ju inte alla kommit så långt då. Det var den bilden jag ville visa. Sådär. Men du var inte Johanna med här då. Jag tänker jag visar den där. Förutsättningarna ser olika ut. Men det finns mycket att göra. Är det några frågor på det här? Ja, vi har fått några frågor. Jag stoppar presentationen där så. Ja, vi har Så fått ska vi några se. frågor till din presentation här. Den första frågan är varför man inte bara kan ändra material på guldkronan. Det är stormossor som tycker att det är väldigt synd att de ska tas bort. De behöver inte vara i guld. Ja, alltså jag har ju inte varit med ända från början kring det här, men alltså tanken var ju då att det skulle vara guld, det skulle vara äkta och den här lystern och hela den biten. Att det skulle vara liksom symbolen. Så då. Och börjar man göra den i något annat, då blir det ju något annat istället. Så att, det har brottats länge med det här. Men det är det vi har kommit fram till, att vi får göra någonting annat i sådana fall som fungerar. Vill Stormosse ställa någon följdfråga? Så kan ni göra det. Ja, hej! Hör ni oss? Ja då. Ja, vad bra. Ja, nej men alltså, jag tänker att det är ju en väldigt viktig symbol bara för att tanken, man måste kunna ändra tanken också, tänker jag. Eller vi. Vi tycker att, jag menar vadå, det finns ju ek som är extremt hållbart, man kan sätta ihop det. Det är ju storleken i sig som är den viktiga komponenten. Och det borde man kunna göra i ett annat material. Inte ta bort bara för att den inte går att göra precis så som man tänkte från början. Det blir konstigt tycker jag. Då är det ursprungstanken som är den viktiga, inte att man liksom fortsätter att förhålla sig till vikten av den här guldkronan som faktiskt har blivit väldigt populär. Jo, det är inte så lätt det här att bestämma hur man ska göra som. Men de är ju dyra och stora och vi funderar också på, ja men nu, där de ligger ute, där ligger de ju och de får ju ligga kvar så länge det fungerar. Såra. Den på Jo, Stens men jag huvud, tänkte det bara är att det väl låter. plåtren snart, men den fungerar ändå tycker de. Så att, ja, men vi Ja, gör det är det inga jag nya. tänkte.
Nej, men det, alltså jag förstår, men det är ju där som det tråkiga är, därför att det har varit en så extremt viktig symbol, för vi som har den tycker ju att den fungerar väldigt, väldigt bra. Och då borde man, jag förstår att den är dyr, men då borde man kunna göra storleksmässigt samma typ av krona, för på ett annat sätt. Jag har så svårt att förstå, bara för att det inte är ursprungliga tanken, när den faktiskt funkar väldigt bra för alla oss som har den. Ja, Ja, jag Pelle förstår, men jag tycker kommer in på att lite andra idéer där ja. också, så att man kan ersätta det med andra saker som också. Men Ja, vi får se vad som jag hör händer vad du då. säger. Ja, vi förstår. Vi får se då. Jättebra. Det kom en följdfråga här också från Stefan Hussar. Det hade varit bra med en alternativ guldfärg till de små tvådimensionella platta stjärnorna. Alltså en rekommendation istället för bladguld. Ja, men precis. Det är ju svårt det där med färger och så vidare. Det är väl både den i Färnebofjärden och den i Tyres, det är väl bladguld på, har jag förstått det som. Det finns det man har testat med bara sprayfärg också. Det blir inte riktigt samma sak, men ja, vi ska se vad vi kan ta fram för rekommendationer kring det. Vi Ja. måste testa lite olika först och se om det funkar. Och Veronica skriver här, visst har man testat andra ytbeläggningar i Tyresta, skriver hon. Jag tror inte det. Kanske Nu Per kan hörs du svara på inte, dem. Pelle. Per Wallsten. Jo, men Nu. sådär kan jag prata. Ja. Jo, alltså vi har ju använt på skyltställ, både så här normalhöga och riktigt höga, de här liksom tvådimensionella stjärnorna som vi har haft belagt med bladguld. Också haft en liten ytbeläggning av vax ovanpå för att skydda mot föroreningar och sånt. Och det har fungerat bra. Tyresta har ju flera hundratusen besök till sin entré, så att det är liksom en enorm flöde, ett enormt test på eventuell åverkan och sånt. Men de stjärnorna har det inte varit något problem med, att man har kanske skrapat eller förstört på något sätt. Men de är väl utom räckhåll lite grann, att de är Ja, lite högre upp. en sitter på 5 meters höjd. Jag ska visa lite bilder på det. Den är verkligen svår att komma åt. Men en sitter på liksom normalhögt. Och jag tror inte att man uppfattar den som guld mer än att den är en vacker glänsande sak. Så vi befarar ju först, tänk om folk går och skrapar av och samlar ihop det där guldet, eller tror att man ska göra det. Men det har fungerat. Och jag tycker nog att liksom lysten på guld, den är ju överlägsen allt annat. Så om man har en stjärna som symboliserar nationalparken, så är guld överlägset. Och som svar på frågan, vi har provat, eller vi har liksom, men vi har inte testat i full skala eller trott på att ha till exempel måla i någon guldfärg eller gul färg eller någonting. I Tiveden har man målat med någon spraylack bara sådär, men de är inte med idag, så att, men vi ska samla ihop här. Nu ska vi se. Är det Förra du? årets träff fick vi prova att gå på en ny bit som lagts i en spång. Ja, precis, det var den där speciallacken som vi försökte med då, men den höll inte speciellt länge, tyvärr. Det var ett försök att kunna lacka de här stjärnorna och få det att sitta kvar, men det fungerar inte. Ser jag här i chatten, och vem som jobbar med dessa frågor på Naturvårdsverket undrar Johan. Ja, men det är jag och Camilla och Anna då. Anna vem? Förlåt. Hanna Anna vem? Lundqvist. Anna Lund. Hanna menar du? Ja, Hanna. Hanna, jag tyckte du sa Anna. Okej. Och Camilla Näström. Ja, jo Camilla då. Näström. Ska vi ta. Det kom också en fråga, Gisela, om de komponenter som försvinner, som var överkrissade på din lista. Framkommer det i dokumenten på SharePoint-ytan? Jag ska skriva in där också då, och så sen ska vi uppdatera de här manualerna. Så det gör inte det ändå, helt enkelt. Nej, det framkommer inte nu, men det kommer. Jag tänker jag nämner det bara så att ni vet. Ni som är Ja, vi här. har några minuter kvar. Är det fler frågor? Det här är ju ett ämne som engagerar många.
Jag tänkte på det här liksom skissen över Tiveden och hur man har organiserat det. Det är ju som ett sätt att tänka, men sen ser det ju olika ut på alla platser. Liksom. Det ser ju, så man får ju, men man kan ju anamma tänket som finns då beskrivet också i de här riktlinjerna. Mm. Ja, om det inte är fler frågor så kan vi gå vidare till nästa presentation. Men jag vill bara kolla, är det några fler frågor så kan ni ropa nu. Annars så byter jag till nästa programpunkt. Nej. Då lämnar jag ordet till Eva. Eva Sandberg. Välkommen Eva. Ja, hej. God morgon alla. Jag sitter på SLU i Ultuna. Och tyvärr så verkar det som att det är lite dåligt nätverk här. Så att jag hoppas att det ska hålla här. Men jag gör så att jag stänger faktiskt min kamera. För jag har märkt att jag har lite video. Så att nu har ni i alla fall sett mig. Hej! Får ni bara höra min röst från och med nu. Så hoppas vi att det håller. Jag trodde jag jobbade i realtid. Kan du uppdatera, Per, din... Ja. Då gör vi så att vi delar den så och sen så gör vi så på nytt. Så går du tillbaks till. Ska vi se precis, här. Nu bläddrar du upp. Så. Upp ett till. Ja, där var en till. Där ja. Så. Ja, lite grann kring ifrån CNVs perspektiv. Jag fyller på lite grann till allt det som Gisela säger här nu. Och ni är ju de flesta av er gamla rävar med jättemycket kunskap om både entréer och om naturvägledning, men jag tänkte ändå att jag lyfter några perspektiv just i det här intressanta temat för dagen. Hur kan vi använda entréerna kanske ännu mer för att inbjuda till och påbörja naturvägledningen redan i entréerna? Det kommer ju Pelle att komma in på här med ett väldigt spännande case om en liten stund. Men jag tänkte det som... På tal om varumärket och idén om vad nationalparkerna ska göra för besökare och vad nationalparkerna ska göra för naturvården, så handlar det ju väldigt mycket om att erbjuda besökarna att få upplevelser som gör att de får hjälp att verkligen förstå de värden som finns i området. Att kunna ta del av både, förstå både upplevelse och vilka upplevelsevärden som finns, vad man kan göra och fördjupa och komma in i olika intressanta teman som också kopplar till bevarandevärdena. Och det är ju som Gisela var inne på, ser väldigt olika ut för alla nationalparker som det ska. De ska representera olika naturtyper, olika karaktärer på natur, men det de har gemensamt alla era nationalparker är förstås berättelsen om naturvård, och det är ju liksom det där som vi också hoppas förstås att ett besök ska bidra till, att man blir positiv och tycker att det här är viktigt, det här med naturskydd. Och i varumärkets idé är ju också att det här ska ju då göras på ett sätt som 2030 så ska det här vara liksom världsledande, brukar man ju prata om, världsledande pedagogik. Men att just själva möjligheten till att få de här fördjupade upplevelserna som kopplar till platsens värden är liksom det unika som man ska kunna få i Sveriges nationalparker. Och som ska göra det till en riktigt, riktigt attraktiv upplevelse som många söker sig till. Så att det är ju liksom utgångspunkten någonstans, och där är ju entréerna förstås superviktiga i det här. Du kan bläddra här till nästa. Och i den handbok som Gisela beskrev, som vi på CNV har tagit fram tillsammans med Naturvårdsverket, så beskrivs den här gamla, kända för många säkert, naturvägledningskedjan, men också besökets faser. Och där är ju viktigt att liksom tänka sig in i när det handlar om att en besökare faktiskt kommer till en entré. Var befinner man sig i den här naturvägledningskedjan? Och det här är ju också ett föränderligt landskap. Vad vet besökare redan innan? Det är ju liksom en kedja av att man ska överhuvudtaget känna till att det finns en möjlighet att besöka det här området. Och sen ska man också vilja besöka området. Sen ska man hitta dit. Man ska hitta där. Och sen så ska man hitta in i naturen. Och det är det som naturvägledningens kärna finns i. Och där kan man ju faktiskt göra väldigt mycket redan vid
entréplatsen för att bädda det här. För det här. Sen som sagt ett föränderligt landskap. Nu är det många som också hittar de här förstås fördjupningen kanske redan innan ett besök. Kanske redan har gått med på en audioguidad tur innan man ens är på plats. Det är inte så som det kanske var för en 20-30 år sedan att upplevelsen den händer där är bara på plats, utan det här bygger sannolikt besökarna på. Så hela den här kedjan är ju liksom, det pågår naturvägledning i huvudet på många besökare som är mer ambitiösa. Men många när de landar har kanske inte så jättemycket koll på vad är det som faktiskt finns på den här platsen. Vad är det jag kommer att få uppleva och ta del av här? Och entrén är jätteviktig förstås. Man pratar också om besökets olika faser. Man fattar ett beslut. Vi ska faktiskt åka ut till Tyresta som på bilden här på söndag. Och sen så händer det ju någonting när man kommer fram, hittar en parkering eller hittar en busshållplats där man kan kliva av. Och sen börjar anknytningen, det här med att skapa en relation till platsen när man väl är här. Och Pelle kommer ju prata mer om Tyresta och det är en jätte, jag tycker ett väldigt fint exempel. Och det finns många fina exempel just på hur entréerna verkligen fungerar på det här sättet tycker jag. Men förstås, vi kan göra mycket mer. Sen exitfasen pratar man också om. Vad händer efteråt? Jag tror många nu för tiden är som jag, att man går och tar bilder. Man står inte och läser på skyltar, men man tar en bild och så kanske man sitter och läser på bussen eller i bilen när man är på väg hem sen. Ja, så det förändras. Men entréerna är som sagt viktiga. Du kan byta bild, Per. Och det här för i ett besökarperspektiv förstås, att känna sig väntad och välkommen. Det är någon som har tänkt på hur det här är för mig när jag kommer hit att anlända till nationalparken. Och att jag verkligen känner mig välkommen, oavsett om jag är en engångsbesökare som besöker Sverige och har bestämt mig för att jag ska till den nya nationalparken i Nämndöskärgården i framtiden här. Eller om jag är en närboende som känner till parken, men ändå det händer någonting när man passerar den här entrén. Här är jag nu i det här rummet som är en nationalpark. Och man ska kunna orientera sig och fatta beslut. Vad händer nu då? Vad ska jag göra? Vad finns det för kartor och vad har jag för möjligheter? Och förstås så ska det också, man ska också kunna förstå vad som gäller på den här platsen. Föreskrifter och sådär förstås. Men och sen det här som vi funderar på hur vi kan utveckla det. Hur kan man introducera nationalparkens upplevelsevärden och bevarande värden på ett bra sätt? Hur inbjuder vi till naturvägledning på olika sätt? Entréerna är också en jätteviktig punkt och det tänker jag nu också med tanke på det Gisela tar upp och som vi alla är högst medvetna om med naturvårdsbudgeten och de utmaningar som finns. Så i det här konceptet med riktigt bra naturvägledning som ett starkt värde för nationalparkerna så är det ju det här med de andra aktörerna. Det lyfter vi ju allt mer och många av er har ju jobbat med aktörsutbildningar och de som vi samarbetar med blir allt viktigare. Och där gäller det också att tänka på dem. Hur fungerar den här platsen både för förvaltningens egna personal och hur funkar det för de som kommer med andra grupper till den här platsen? Och hur kan vi göra så mycket som möjligt för dem? Du kan byta. Jag tänkte också, vi pratade om när vi förberedde det här, vad finns det för exempel? Det finns jättemycket olika goda exempel, men också på tal om det här med olika möjligheter så jag plockade fram några bilder. Vi går in i den här lite gråare årstiden här, de här bilderna är från januari i år ifrån Färnebofjärden. Vissa av våra områden har ju naturrum som ligger i anslutning till eller i nationalparken och det är klart att det är ju en förutsättning som gör att det liksom blir flera starka entréplatser för en besökare. Färnebofjärdens naturrum är en väldigt fin upplevelse i sig och där har de också jobbat mycket med att knyta till parkens värden. De har den här lilla konstnärliga installationen, till exempel Utterfamiljen här utanför som man kan hälsa på.
Är det en utterfamilj eller ytterligare något? Nej, det är väl det. Och installationer med nektarika växter, stekelbon och annat har de också kring sin entré. De har massor av olika saker med hackspetsträd med olika styckepiper och hackspettar. Som förstärker både rummet kring naturen och visar på något sätt vägen ut. Så här är också entréskyltarna vid naturen. Visa vägen ut. Hur tar jag mig in i nationalparken härifrån? Du kan bläddra vidare, Per. Och i varumärkets profil förstås har man där. Det som vi tyckte var värt att lyfta, och jag sa jag har jättebra bilder på det här, och det hade jag inte, det var bara att jag såg framför mig exakt hur det här kommer att bli. Ni kan, många av er har säkert varit redan här och sett hur det nu är byggt, men just ur aktörsperspektivet så tänker jag att det man har gjort i Färnebofjärden är jätteintressant och jätteviktigt. När man har förstärkt entrén som från början har haft fina de här tavlorna med information och vevlådor, så U-turns och annat. Där bygger man nu också ett tak, en samlingsplats under tak, och där också ska kunna finnas möjlighet att förvara saker för den som kanske kommer med en grupp hit och vill låna vad det nu skulle kunna vara. Jag vet inte vad det är de har, sitt underlag eller vattenkikare eller hovar eller vad det skulle kunna vara. Man bygger in en möjlighet för andra aktörer men också för förvaltningens egen personal att göra saker på plats med utgångspunkt från själva entrén. Den ligger ju här för er som inte varit där ett antal kilometer ifrån Naturum dit många kommer. Man kan också komma från andra hållet hit. Det man också gör är att, som underlättar för aktörer, att man bygger den här gradängen som jag nog verkligen såg bara för mig i mitt inre. Ni ser det på underkonstruktion här. Men där man har en väldigt fin kontakt med platsen och har en möjlighet att sitta i en grupp om någon introducerar en guidad tur eller parken här. Eller kanske bara att sitta, att det finns en plats där man bjuds att sitta och ta in platsen. Ja, gradäng skriver Johan där. Ja, alltså en sorts, vad ska man säga, amfiteater är inte heller. Det finns säkert ett bättre ord. Heter det ens gradäng? Det kanske jag som hittat på det. Det var någon som, ja. Men alltså en sorts scen där man kan sitta. De här ribborna som ligger här är alltså, där ska det vara. Som sittbänkar. Sittbänkar, ja precis. Där man kan samla en större grupp. Så, du kan byta bild. Här har man ju också jobbat mycket med, tycker jag, väldigt fin form på de här vindskydden. Och väldigt inbjudande, och det finns ganska många vindskydd i närheten av entrén också, där man kan faktiskt som besökare känna sig väldigt välkommen att sätta sig och söka sig till nästa om det är fullt med folk och sådär. Mycket ved dock måste de köra ut här, har jag förstått. Så, på tal om kostnader. Men väldigt fint, och också att de här vindskydden öppnar upp då, och så att man verkligen har kontakt med vattnet och kärnan i upplevelsen i Färnebofjärden. Du kan byta här. Ja, sista bilden där. Det här är ju då förstås också. Här har man en liten naturstig som också finns i anslutning till entrén, som liksom knyter an till en av lederna som går runt området. Och där man går rakt på den här, liksom, att det är här möts nordsvensk, sydsvensk natur. Här är väldigt, väldigt artrikt, för här möts de här olika naturtyperna. Och så exemplifierar man med alla de här olika hackspettarna som kan leva i den här, med all den döda ved och all den, de här våtmarkerna som finns i parken. Ja. Jag tycker att Färnebofjärdens arbete här är liksom med alltifrån de här möjligheterna för aktören, och också att man kan få med, berättade de, förvaltningspersonal. Om man kommer med en buss och ska ta ut en grupp på en guidad tur, så kan man få med sig folk ifrån Naturum eller Länsstyrelsen som är med på bussen ett tag och introducerar. Och sen kliver man av och så kan man samla sin grupp här. Ja, jag tycker det är ett fint exempel på pågående arbete med detta.
Sen ska jag bara säga kort innan jag avslutar här att checklistan som, jag går inte in på den här nu för jag vet att många av er redan är bekanta med den, men det vi har tagit fram som ett stöd till alla er som jobbar med förvaltning i en tanke att vi också har mycket resurser för naturvården förstås. Men kanske också i tider av knappa resurser att förhålla sig till. Hur kan vi jobba löpande med utveckling av naturvägledningen i området? Och då gäller det liksom inte bara det här att vi sätter upp obemannad naturvägledning på olika platser utan att vi just har ett aktivt arbete som pågår i samarbete med många andra. Och att det planeras och att det utvärderas. Och som sagt, entréplatserna är jätteviktiga platser för att också ta tempen på besökare och se hur det fungerar där ute. Och inte minst som sagt att samarbeta. Jag tror jag stannar där. Om det är några frågor eller kommentarer. Tack Eva. Jätteintressant. Det kom en kommentar från Per Wallsten om att det var ett jättebra namn med amfiteater som ofta finns i amerikanska nationalparker där man har introduktion till guidningar och till utomhusklassaktiviteter. Jag ser att David har delat en bild här i chatten. Jag har inte öppnat upp den själv. David, vill du berätta vad det är du har delat för någonting? Ja. Jag kan knappt prata, jag har tappat rösten, men det var bara en bild från Fernbofjärden på den amfiteatern. Får vi se hur den ser ut på... Vad bra, så hur den faktiskt ser ut när den är väl byggd. Ja, men precis, jag tänkte det. Som jag såg för i mitt inre i januari. Det var det jag ritade upp nu på den här bilden lite snabbt från ditt huvud. Man bara spara ner den verkar det som och sen så öppna upp den från datorn. Så ja, okej. Okay. Funkar för mig i alla fall. Är det någon annan kommentar till Eva eller fråga? Jag kan säga också att vi självklart är precis som Gisela sa, precis som de som finns på Naturvårdsverket så är ju vi dels med i just nu och jobbar och pratar om utvecklingen både i Bästeträsk och nämnde skärgården. Men vi finns ju till för er alla, för den som vill bolla idéer och tankar just om kring naturvägledningen. Så ni är mycket välkomna att höra av er. Vi kan ju nämna också Eva att vi har varit med när Söderåsens nationalpark har tagit fram en naturvägledningsplan för naturrummet och för nationalparken. Så vi har varit lite hjälpt till där lite grann, men det är ju ett konsultföretag som har gjort stora delen av arbetet. Men det är en rykande färsk naturvägledningsplan för nationalpark som är väl värd att titta på. Precis, jag undrar, de har kanske inte lagt ut den någonstans, men det går ju säkert att få den från. Den är också väldigt fint gjord, alltså rent kommunikativt, att dela med andra. Den är väldigt attraktiv och man blir intresserad av att veta mer. Ja, Johan kommenterar att det är svårt att ladda ner, och också Karina tror jag, att det är svårt att ladda ner den här bilden. David, du kanske kan testa att lägga upp den på ett annat sätt eller mejla ut den. Du kan mejla till mig så kan jag dela den sen. Ja, så långt. Precis, ska jag skriva här. Jag kan se om jag hittar naturvärderingsplanen för Söderåsen och kan dela den här. Jättebra. Ja, bra jobbat tycker vi, Guillermo. Hälsa till Åsa också där. Jättekul att se. Superfin. Det. Vi ska ha en liten paus här, 5 minuters paus, bensträckare. Och efter det så kommer Per Wallsten berätta och visa. Och sen så har vi första delen av gruppsamtalen. Så välkomna tillbaks 9.55. Då kör vi igång. Välkomna tillbaks. Då ska vi ha en presentation från Per Wallsten som har jobbat många år med nationalparker och med Tyresta nationalpark specifikt. Så välkommen Per. Det ska bli väldigt intressant att ta del av din presentation och den diskussion som följer. Ja, tack så mycket Per.
Då ska vi se här. Ja, jag tänkte börja lite från början på något sätt. I alla fall ta upp några punkter eller saker som hände där kring millennieskiftet som satte fart på arbetet med nationalpark sanktuär i Sverige. Jag jobbade då på Naturvårdsverket, så jag var lite nära det som skedde då. Och till att börja med så blev Fulufjällets nationalpark färdig. Jag jobbade själv som projektledare för den inrättandet. Och det var nog första gången som det var en medveten gestaltning av en entré till en nationalpark, där vi hade en landskapsarkitekt involverad. Jag skrev en rapport om hela nationalparksprocessen där också då entréarbetet finns beskrivet. Ja, och sen kom nästan samtidigt regeringens nya naturvårdspolitik som bland annat lyfte fram här värdet av naturturism och skyddade områdens betydelse för regional utveckling, inte minst nationalparker. Och där det här med mottagningsanordningar i nationalparker var någonting som man tyckte var viktigt. Alltså information och entréer. Och där var Fulufjället med som ett intressant exempel på det här med värdet av nationalparker för en glesbygd. Sen strax därefter kom som Naturvårdsverkets kan man säga, respons på den nya naturvårdspolitiken Värna vårda visa, där nationalparksentréerna fanns med som en punkt i det här programmet för bättre förvaltning. Där skrevs det fram att det behövdes riktlinjer, det behövdes upprustning och det var någonting betydelsefullt. Och den för att få till de här riktlinjerna så gjorde Naturvårdsverket en studieresa till USA, till de stora nationalparkerna i väster, för att då få mera kött på benen och material för entréplatser, identitet och varumärkesarbete. Det finns också en rapport om detta, och där träffar vi då förutom nationalparkerna i sig vad jag skulle säga världens bästa nationalparksförvaltare, National Park Service. Och de erfarenheterna därifrån bakades in i riktlinjerna som kom, tror jag 2007, sa Gisela, första versionen. Sen så kom tävlingen om varumärket, guldstjärnan. Sen kom det flera nationalparksprojekt, entréprojekt som drogs igång av Naturvårdsverket. Och så rullade det på. Och ett av dem var då Tyresta. Tyresta-entrén ligger i kanten av Tyresta nationalpark. Ni ser gränsen markerad här. Ligger i det som är ett litet naturreservat. Och Tyresta har ju ett stort besökarflöde. Till den här entréområdet så kommer det närmare 400 000 besök per år som ska tas om hand. Många går kanske ner bara i Tyresta by och fikar, men många, minst 100 000, flödar in i själva nationalparken härifrån. Och här gällde det att få en bättre väg in i nationalparken och en tydlighet i hur entrén fungerade och var man skulle ta vägen. Idag, innan, så var det ganska oklart hela systemet. Och några viktiga delar av entré och entréarbetet var då den höga angöringsskylten, som vi kallar det, som ligger i siktlinjen när man kommer med bilen och som syns från parkeringen och när man rör sig i entréområdet. Och som då talar om att du har kommit fram, nu är du i Tyresta. Och det var vad som National Park Service så vackert kallade the sense of arrival, som är någonting som egentligen alla platser behöver, inte minst nationalparker. Här är du, nu är du framme. Från den här höga skylten så skapades det då en 75 meter lång sittmur i betong.
som ledde vidare fram till informationsplatsen som utvecklades med karta och visade vägen vidare in mot nationalparken. Och där placerades i gränsen där det här nya stråket som byggdes i först betong, platsgjuten betong, ett betongstråk som gick väldigt rakt på. Det var väldigt direkt och tydlig här i vägen in. Men i gränsen så övergick det i en däcksbång av trä som sakta höjde sig över marken och ledde vidare in i nationalparken. Men där låg, placerade vi då guldkronan, och det var storlek large. Jag kommer ihåg, det fanns två, det fanns den lilla och den stora, men det här blev, jag tror, den enda av den stora storleken. Så den ser man härifrån och känner att dit ska man. Och man ser den tydligt, så att den ligger som en som ett dragplåster in i parken. Och hela det här systemet är då tillgängligt för rullstol, och en fördel med den här betonggången är att man kan göra en väldigt bra och fungerande lutning med då vilplan som fungerar för handikappade rullstolar. Och även däcksbången är då anpassad för tillgänglighet. Här har vi den höga skylten. Kontrasten mot bokstäverna blir allt bättre ju mer träet mörknar, och som ni ser, guldstjärnan, som ju är då äkta guld, den glimmar fint och syns och fungerar som avsett. Det är en plats man sitter gärna in till den, och man använder den här sittmuren faktiskt som det är tänkt, som en samlingsplats, som ett möte. Man slår sig ner och väntar på bussen, och hela området då, den grusade ytan som skapades här, blir som en slags entrétorg till Tyresta. Man är där och sen går man vidare inåt. Vi utnyttjar möjligheten att lägga in några nationalparksord. Om djur och växter med lite speciella namn. Några adjektiv, och också visade några djur som hade då promenerat där i rostfria stålspår. Vi har tjädern. Vi har älgen, vi har också mård som finns inlagda i det här. Så med en enkel naturvägledning utan förklarande texter, utan det där får man upptäcka själv eller lära sig vid en guidning. Okej, nu står vi och tittar ner mot guldkronan, och vi går och känner att dit vill vi. Vi går det här stråket ner, vi kommer över bron, passerar bäcken. Där vinklar det för att man ska ta upp, klara av höjdskillnaderna utan att det blir för stora lutningar. Och vi närmar oss där själva nationalparksgränsen är. Där det hela byter skepnad till den här trädäcksbången. Så det är en väldigt tydlig gräns som blir extra tydlig och påtaglig i och med det här skiftet då av material och karaktär. Vi lämnar det hela, går in och kommer in i då den slutna skogen. Det blir ett annat ljud. Man hör vatten pålar. Det blir lite mörkare. Fågelsång kan man höra. Andra dofter. Man går lite långsammare. Man pratar lite lägre. Man är inne i nationalparken. Det finns långbänken där man kan sitta och kontemplera. Eller om man är en skolklass, samla upp sig. Gå vidare där vi har byggt då en trappväg där rullstolarna inte längre kan fortsätta. Utan det finns då en särskild strax innan här där man då kan åka av med sin rullstol. Men här när man fortsätter man upp. Och den här däcksbången, den så här glider fram genom skogen, och den är byggd på skruvpålar som gör att den nästan svävar som mest. Jag tror det är 2,5 meter eller någonting över marken. Och med tiden och åldrande trä så är den i stort sett osynlig, denna ganska stora konstruktionen då, utifrån utsidan.
Och jag tycker den har fungerat bra och den är uppskattad och den fungerar som så att säga, första mötet med nationalparken på ett bra sätt. Det andra som jag ska prata om är då de modeller i sten som vi gjorde först till Tyresta men sen också till några andra nationalparker. De är tillverkade i då bergarten diabas. Diabas ifrån det enda brottet i Sverige som finns av detta som finns i Skåne. Och det här med stenmodeller, det har intresserat mig mycket och titta då på olika sätt att göra det. För det är en fin sak att ha en modell. Vi hade en gammal i Tyresta som var gjord i någon slags lackerad plast eller möjligen var det papp som låg inom plexiglas ute och funkade så där liksom modeller i plast som man har öppet eller i trä, sett modeller i brons. Fina på sitt sätt, men vi ville prova att ta den ett steg till för att få en tydlighet och en beständighet som de här modellerna, de andra, hade svårt att erbjuda. Så den här modellen, den är 1,5 meter bred mellan då de parallella ändarna och ungefär 1,5 meter hög och gjord då i massiv diabas som är ett väldigt bra träslag. Det är högt komprimerat, det är fint att rista i och forma i och borra i och fräsa in text i. Och den är gjord som en då topografisk yta utifrån ett digitalt höjdunderlag. Så att det är en topografi som man kan se och känna på. Det är en kombination skulle jag säga av naturvägledning, pedagogik och konstnärlighet. Det har en skönhet och en speciell karaktär på platsen. Det är väldigt tillgängligt också för små barn, också för rullstolar. Och det fungerar i Tyresta som en samlingspunkt som ligger i entrén. Titta lite närmare på ytan här så jag ska säga det är första gången när vi hade den här som jag själv riktigt kunde se och dessutom känna det här sprickdalslandskapet som ger Tyrestas karaktär och adelsmärke och en av anledningarna till att det har blivit nationalpark, ett världsunikt landskap i Mellansverige med den här topografin. Och det bygger på ett höjddatabas som tas in digitalt och det görs då en terrängmodell av nationalparken som man jobbar i och lägger in olika delar, vandringsleder, namn, hela den layouten som finns här. Och sen först över till en digital stenfräs, en stor maskin som under ett par dygn på stenhuggeriet i Kristianstad fräser ner den här plattan som är 20 cm tjock från början och sparar vart efter topografin och så kommer det ner till en plan överyta som omger då själva nationalparken. Många moment men tekniken fungerade fantastiskt bra när vi liksom lärde oss och förstod hur man skulle göra. Och också överföringen till själva stenen hade vi väldigt bra kontakter på det här stenhuggeriet. Vi valde att hålla ner informationsmängden till ett minimum egentligen. Det viktiga är topografin. Sjöarna finns med som polerade ytor. Utan det är vandringslederna som ger den här infrastrukturen till modellen. Och de är gjorda av små special aluminiumstift som är guldeloxerade som sattes ner i borrade hål som löper runt i modellen.
sköna som sagt polerade, och där har vi lagt in namn på dem. Annars är det, finns det inga då namn i själva nationalparksmodellen med då en loggan. Och en oväntad effekt var efter ett regn där det visade sig att vattnet låg i sjön och speglade himlen i sjöns vatten. Så det var väldigt suggestivt och väldigt fint. Här är då själva, det är en digital bild av arbetet i den digitala modellen. Där vi kunde då vrida och vända på den, se från olika vinklar, diskutera exakt var skulle lederna gå, hur tätt skulle de här stiften stå och hur mycket skulle de sticka upp. En mängd små detaljer som löstes digitalt. Och sen på plats så finns den där med någon slags, det har ju en viss tyngd och en självklarhet där modellen ligger fast förankrad i entrén. Bakom där ser ni då den stora entréinformationsskyltstället som inte är färdigt här, utan det ska då kopplas på karta, föreskrifter, ja, den information man behöver för att ta sig vidare ut i nationalparken. Och den kartan som finns där kommer då komplettera informationen på stenmodellen som ju är begränsad och är mer en, liksom en bild av nationalparken. Så det är värdefullt att ha dem där någorlunda intill sig. Men stenmodellen kan ge den här topografin och man kan känna på den, sitta på den, ligga på den. Och den är verkligen garanterat slitagetålig. Här är då själva fundamentet som är 3 ton massiv diabas. Och så lyfts det på den här toppplattan på ungefär 1 ton som har legat inne i stenfräsen. Sen har vi då den grupp som jobbade med Tyresta har fått möjligheten att göra ytterligare modeller på förfrågan från Länsstyrelsen. Så jag vill tacka Guillermo för ett gott samarbete när vi tog fram modellen för Söderåsen. Vilket var ett intressant projekt med en väldigt oregelbunden form på den här nationalparken. Men som blev liksom hanterbar och greppbar som en topografisk relief. Jag tycker den blev väldigt bra. Den är inte utplacerad än, men kommer när entrén väl är så att säga utklarad och byggd. Ett arbete som pågår. Söderåsen. Och här har vi gjort en studie av höjdskalan i förhållande till längdskalan. Här är höjdskalan överdriven 1,5 gång. Här är den överdriven ännu mer. Vi provade och gafflade så att den här Skärons ravin skulle då i modellen ge samma känsla som den gör i verkligheten. Och då fick vi överdriva höjdskalan något. Och det gjorde vi också för Tyresta för att det skulle bli synligt. Vi har gjort en modell åt Länsstyrelsen i Kalmar, Norra Kvill. Denna lilla, väldigt regelbundet formade nationalpark gjorde sig bra. Den är utplacerad på plats vid deras informationsplats som redan fanns. Så där möter man modellen. Och vi har också gjort en för Blå Ljungfrön, vilket är också en väldigt spännande nationalpark att göra en stenmodell av. Där kom diskussionen upp om det skulle istället vara Rappakivi-graniten som man skulle använda. Men vi kom fram till igen att diabas är överlägset genom sin täthet. Att ha en granit som är mer grovkristallin och mer känslig för erosion och en sämre kontrast mellan det med guldet skulle inte ge samma effekt, utan den är också i diabas, ännu inte utplacerad, dock tillverkad. De jobbar med entréplatsen där. Så nu finns det 4. Och det är väl enda gången man kan se dem tillsammans på de här bilderna. Annars ligger de ju utspridda i landet.
Och alla har sin egen karaktär och jag tycker de funkar väldigt, väldigt fint som stenmodeller. Men det är inte nog med det. Det finns möjligheter i detta. Från stenmodellen kan vi koppla på det här augmented reality. En förstärkt verklighet och i mobilerna kunna lägga in en app där man då kan se andra skikt med mer information än vad då själva modellen kan ge. Och det visar sig att en sån här sexkantig tydlig form är väldigt väl lämpad för det digitala systemet att kunna hitta och få en exakt passning mellan då det som syns skikten i mobilen och stenmodellen. Och det är ju enorma möjligheter och vad jag vet så finns programvaran att göra en applikation för att det här ska kunna fungera. Vi kan få in landhöjning, geologi, fornlämningar, man kan till och med få in, ja, som jag har sett i Riksmuseet, att det kanske kryper omkring levande djur som kliver upp på den här stenmodellen som är animerade. Så det vore spännande att göra ett pilotprojekt på någon av de här modellerna som redan finns för att se om det kan vara någonting för framtiden. Ja, det var vad jag tänkte säga. Jag tror jag har fyllt min tid här. Så... Tack så jättemycket, Per. Jätteintressant. Det har kommit några frågor. Till exempel, vad kostar diabasmodellen? Ja, en färdig modell som vi då har gjort med då planering och projektering, tillverkning och montering på plats. Ungefär 500 000, en halv miljon. Men då ganska lång avskrivningstid på denna sten. Till nästa istid brukar vi säga, ja. Hur slitstarka är ytorna för till exempel de här markerade lederna och loggan? Krävs det något underhåll? Minimalt underhåll ska jag säga. I Tyresta så har den varit ute sen, är den inne på sitt tredje år, sin tredje säsong. Och det är många som har klättrat på den. Jag har sett några har försökt rispa i de här sjöarna, den här blanka ytan. Men man lägger i lite då så kallad granitolja som liksom tätar ihop det där så att det funkar bra. Så att minimal åverkan. Och de här stiften har suttit fast förankrade så att den har klarat det väldigt bra. Enda underhåll kan vara efter några år som man gör på gravstenar faktiskt. Det finns ju diabas i gravstenar också där man lägger in med guld. Att man fyller i guldtexten, vilket är en ganska enkel åtgärd. Det finns sådana som åker runt och gör det på kyrkogårdarna. De kan också göra det på den här. Mm. På vet att det finns sådana metoder för att underhålla det. Och om nya leder tillkommer, vad gör man då? Kan man uppdatera den här modellen? Mm. Det är en bra fråga. Det är en fördel om man, när man gör modellen, åtminstone vet att det kan komma leder någonstans. För så är det i Tyresta. Det fanns med en ytterligare någon led som kanske kommer i nationalparken. Och då gjorde vi i terrängmodellen då markeringar, små, knappt synliga, var man då skulle ha de här hålen för de så kallade plupparna, ledtupparna. Och sen får man manuellt borra de där hålen, vilket låter sig göras. Och skulle det komma en helt oplanerad led så får man man får lägga ut den, manuellt borra de där hålen och sätta i pluppar. Det går att göra, men det är en fördel ju mer man vet. Men ja... Och en naturlig följdfråga då som Lin ställer här, det är, kan man återställa om man vill ta bort en led? Kan man fylla i hålen? Oj. De går ju att liksom värma bort de här stiften, så det borde gå att göra på något sätt. Om man lägger in någon massa på något sätt som har samma färg kan jag gå och tänka mig.
Det var en bra fråga. Och sen kom den fråga om den här augmented reality-delen. Kan den vara ett alternativ till naturkartan för alla nationalparker? Det kan få appen då som åsyftas. Ja, eller kanske snarare ett komplement. Alltså naturkartan kan man ju, den kan man ju ha med sig förstås i mobilen och använda på plats, och man kan se var man är och så vidare. Om den här är knuten mer till modellen, jag vet inte. Det är en intressant fråga, och det, tänk om det går att kombinera på något sätt, så vore det intressant. Sånt man skulle kunna testa innan pilotstudie. Varför inte i Söderåsen, eller Hugojärmo, eller Tyresta, eller något annat? Eller Stormosse, som ställde frågan. Stormosse? Ja, det var ju Stormosse som ställde frågan. Var det Carina kanske som ställde den frågan? Vill du tydliga vad du hade i åtanke där? Nej. Ja, men jätteintressant. Har vi fler frågor? Vi har fler som ställde den frågan, skriver Stormosse. Ja. Ja. Och Stormosse vore väl trevligt att ha en stenmodell för. Ja, ja precis. Men i, de här, i det här läget när det är ganska dåligt med ekonomi, så kan man förstå att det är kanske ingenting man satsar på i första hand, men det är jättebra att tänka framåt och visionera och ha idéer hur man skulle kunna vilja ha det framöver. Absolut. Vi ska... Nu har ni liksom lyssnat på 3 stycken intressanta presentationer, och nu är det dags att börja fundera lite mer på er egen nationalpark och att få möjlighet att diskutera med andra i grupper.